Tjena allesammans, mitt namn är Strix och varmt välkomna ska ni vara till min kanal. Och innan vi hoppar in i videon tänkte jag bara säga tack för all grym support på mina videos, streams och sånt där. Och om ni är nya på min kanal, glöm inte att prenumerera och sätta på notifikationsklockan så att ni inte missar någon video eller stream. Så tycker jag att vi hoppar rakt in i videon. Så för er som har season 4 på Fortnite vet att det finns ett mystiskt skin som alla undrat efter. Och det skinnet med citattecken heter Blockbuster. Och detta skinnet går bara att få genom att göra 7 weekly challenge. Dessa challenges måste det liksom, de måste ha gjort alla challenges i 7 veckor. Efter dessa 7 challenges så kommer du få förhoppningsvis få låsa upp det här skinnet. Och ja, så nu finns det faktiskt läckta bilder på själva Blockbuster skinnet. Så här är en lite bilder på skinnet. Och som ni ser så är ansiktet rätt likt än den andra som är själva när man inte fick se bilden. Ni kommer få se skillnaden liksom. Ni kommer få se bilden på skärmen, så yes. Och den andra nyheten är att nya items kommer komma ut i Fortnite item shoppen. Och vissa kommer tillhöra Blockbuster skinnet. Som ni ser här i videon är det grymma saker som kommer komma ut i Fortnite. Och om ni vill se mer läckta saker i Fortnite så rekommenderar jag att gå in på den här tjejen slash killens Twitter. För han slash hon lägger ut massa nya saker på Fortnite. Länk finns ner i beskrivningen. Så det här var allt för den här videon hörni. Så om ni gillar den här videon, glöm inte att prenumerera och gilla. Skulle den här videon kunna nå 5 likes kommer jag göra en ny nyhetsvideo. Och om ni vill se mer nyhetsvideo, kommentera så let me know. Så yes, det var allt för den här videon. Ha det gött, hejdå.